Följ spelet om dina pengar i Aktuellt Ekonomi. Och här i kanal 1 ska vi nu avsluta våra sändningar söndagen den 9 september. Och det gör vi med lite musik hämtad ur en annan film som haft stor framgång på bioduken, nämligen Local Hero. Vi hör Wild Theme av och med Mark Knopfler. Och med det säger vi tack och god kväll från oss på kanal 1.